vänner, jag har någonting jättekul att berätta. Jag och min flickvän väntar vårt första barn. Och det känns ju helt fantastiskt och magiskt. Och redan nu har man ju märkt att mycket saker och ting är inte riktigt som det var förut. Och just morgnarna har det varit lite svårt att veta vad min flickvän vill äta till frukost. Hon är ganska trött på morgonen. Och man är ju faktiskt två när man blir gravida. Och jag känner ju så här att det minsta jag kan göra det är i alla fall att göra en härlig frukost som min flickvän tycker om. Och glass har varit någonting som hon verkligen tycker om och har funkat i flera veckor. Och en av de glassarna ska vi göra här idag. Och det är en yoghurt och bananglass med lite mandelmjölk, lime och lite avokado i. Så det är en väldigt enkel sak att göra på morgonen och går väldigt snabbt att göra och lätt att ha förberett helt enkelt. Så först och främst så ska vi börja med att lägga i lite yoghurtbar som är här, frysta, enkla. Och sen kör vi lite frusen banan. Det kan man göra med övermogna bananer. Det är väldigt lätt att spara i frysen. Så kan man ha dem när man ska göra en glass till exempel. Sen ska vi även ha lite lime. Så typ en halv ungefär kan jag säga. Pressa ner den så här enkelt. Och sen ska vi ha en slice avokado i också. Det gör för att glassen blir lite krämigare helt enkelt. Har man inte en avokado och glömmer det så funkar det ändå. Men det blir mycket bättre med att ha en halv avokado i. Sådär kanske. Och sen så har jag valt att ha mandelmjölk i. Det är vätskan. Man kan ha havremjölk, man kan ha sojamjölk. Eller vanlig mjölk för den delen, men vegan mandelmjölk. Någonstans där tror jag. Sådär. Och sen ska vi bara mixa ihop detta. Så blir det faktiskt en glass. Den blir inte som en hård glass. Det blir lite mjuk sorbet. Så det blir mer som en smoothieboll. Och sen har vi lite härlig müsliblandning till. Då är allt ready. Då ska vi bara starta och göra glass helt enkelt. Det är också det här, när man gör glass i en blender så är det oftast det fastnat på kanterna, så det är fördelaktigt att ha en sån här pinne i. Men har man inte det så funkar det jättebra en slickepott. Men en bra motor måste den ha. Då är den klar. Då är det dags för upplägg. Ni kan ju titta på den. Den ser ju jäkligt härlig ut. Ska se här. Där. Det är ju mer som en sorbet-smoothie skulle man kunna säga. Men jag säger glass. Det är alltid trevligt. Då ska jag bara lägga upp den här i tallriken här. Det här är faktiskt en frukost som jag tror få kommer säga nej till. Och till den här smoothieboll-glassen så ska vi även ha lite topping. Och jag har lite härliga kokosflingor, eller kokoschips kan man säga. Så de strör vi på lite grann här. Så där kanske. Och sen så har vi även lite härliga pumparkärnor. Och pumparkärnor är ju också väldigt bra att äta när man väntar barn. Pumparkärnor innehåller extremt mycket järn. Och det tänker man inte på, för järn är någonting man måste tänka på att äta. Eller få i sig i kroppen helt enkelt. Så kör jag lite pumparkärnor sådär. Sen gojibär är ju väldigt trevligt att ha. Så vi ska även ha lite gojibär. Och sen har jag även lite torkade tranbär. Där. Visst är den nice ut, kolla här. Jättegod. Och sen för att få lite extra piff som inte någon vet om det säger nej, det är att vi kör lite färska myntblåa där. Det kommer absolut bli succé. Sådär. Ja, där har du en frukost som funkar alltid.